Är det gott eller? Kul. Men jag ska ha bra grej, va? Knarkar sig lite. Kanske du har lite nark i också så man kan hålla sig lugn under tiden. Vad rolig du är. Det är några zigener som vill döda mig, va? Ja, man fattar. 90-60 så. Men lyssna, det är bra kod, va? Det är inga problem. Jag betalar lite snabba pengar bredvid så är det bra. Ja. Du får 1000 spänn. Ja. Så i alla fall, vad bor du? Ja, man fattar. Så, vad heter din namn? Hallå? Så, vad heter din namn? Jag ser att det är Leif. Är det gott eller? Kul. Men jag ska ha bra grej, va? Knarkar sig lite. Kanske du har lite nark i också så man kan hålla sig lugn under tiden. Vad rolig du är.